städservice. God morgon. Kom in. Varsågod. Tack. Jag heter Ella. Trevligt. Jag är Hugo. Vad ska jag städa idag? Hela lägenheten, tack. Ja, visst. Fönstren också. Ja, fönstren är smutsiga. Jag förstår. Och köket? Ugnen behöver städas. Och kylskåpet? Nej, inte kylskåpet. Perfekt. Hur mycket tid har jag? Du har all tid du behöver. Det tar ungefär 3 timmar. Det är inget problem. Har du husdjur? Ja, jag har en katt. Är den högljudd? Nej, den är väldigt lugn. Utmärkt. Jag börjar i vardagsrummet. Behöver du något? Har du städprodukter? Ja. De är under diskbänken. Perfekt. Tack. Jag är i sovrummet och jobbar. Oroa dig inte. Jag är tyst. Vad kostar tjänsten? Det är 40 euro. Tar du kontanter? Ja, jag föredrar kontanter. Bra, jag betalar i slutet. Tack. Jag börjar nu. Om du behöver mig, ropa. Okej. Vi ses. Lycka till. Tack. Rörmokaren. God dag. Jag behöver en rörmokare. Vad är problemet? Kökshannen läcker. Läcker den mycket? Ja, hela tiden. Jag förstår. Var bor du? På Storgatan. Nummer 20. Jag kan komma i eftermiddag. Hur dags? Runt 3. Perfekt, jag är hemma. Stäng av vattnet under tiden. Vattenventilen. Ja. Under diskbänken. Okej. Jag stänger av den. Då läcker vi inte mer. Vad kostar besöket? Utryckningsavgiften är 20 euro. Och reparationen? Det beror på problemet. Jag förstår. Tar du kontanter? Ja, jag föredrar kontanter. Bra, jag har kontanter. Då ses vi klockan 3. Behöver du adressen igen? Nej, jag har skrivit upp den. Perfekt, tack. Ingen orsak. Hej då. Hej då. Låsmeden. Hallå. Jag behöver brådskande hjälp. Vad har hänt? Jag är utelåst. Åh nej. Var är du? På Frihetsvägen. Vilken nummer? Nummer 52. Vilken våning? 3:e våningen. Är det en vanlig dörr? Ja, en enkel dörr. Har du nyckeln inne? Ja, den är inne. Jag kan komma direkt. Hur lång tid tar det? 15 minuter. Tack. Vad kostar det? Öppningen kostar 60 euro. Okej. Tar du kort? Nej, bara kontanter. Jag har pengar med mig. Perfekt. Har du legitimation? Legitimation? Ja, för att bevisa att du bor där. Åh ja, jag har körkortet.
Utmärkt, det räcker. Var är du nu? Jag är nära. Kommer om 10 minuter. Tack så mycket. Ingen orsak. Jag kommer nu. Flyttjänst. God morgon. Är ni redo? Ja, vi kan börja. Bra. Hur många är ni? Vi är 3. Perfekt. Är det mycket möbler? Nej, en liten lägenhet. Vilka möbler har du? En soffa, en säng, ett bord. Är bordet stort? Det är av glas. Var försiktig. Oroa dig inte. Vi är försiktiga. Tack, det är väldigt viktigt. Vi har filtar för skydd. Bra. Och hissen? Fungerar hissen? Ja, men den är liten. Inga problem. Vi går långsamt. Vart ska ni? Till Solgatan. Är det långt? Nej. 15 minuter. Vad kostar allt? Det är 120 euro. Kan jag betala kontant? Ja, absolut. Kan jag åka med er i bilen? Du kan följa med, ja. Bra. När börjar vi? Just nu. Vi kör. Ringassistans. Hallå? Jag behöver assistans. Vad är problemet? Min bil startar inte. Vad är du på köpcentrumets parkering? Vilket köpcentrum? Nordstan. Vilken bil har du? En blå Volvo V70. Vad är registreringsnumret? ABC 123. Mycket bra. Kan du vänta? Ja, jag är här. Hur lång tid tar det? En halvtimme ungefär. Okej, jag väntar. Har du försäkring? Ja. Det har jag. Har du kortet med dig? Ja, det är i plånboken. Perfekt. Vi behöver det. Vart tar ni bilen? Vart vill du? Till min vanliga verkstad. Vilken är det? Bilservice Ek. I Hisingen. Okej. Vi känner till den. Tack för hjälpen. Ingen orsak. Vi är på väg. På verkstaden. God dag. Jag behöver hjälp. Vad är fel på bilen? Den låter konstigt. Vad för slags ljud? När jag bromsar. Gnisslar det. Det kan vara bromsarna. Är det allvarligt? Jag måste kolla först. Hur lång tid tar det? Inspektionen. En halvtimme. Och sedan? Sedan säger jag vad det är. Vad kostar inspektionen? Har du försäkring? Ja. Det har jag. Då betalar du inte för inspektionen. Åh, vad bra. Lämna nycklarna, tack. Varsågod. Vill du vänta? Ja. Jag väntar helst. Vi har kaffe i väntrummet. Tack, det tar jag gärna. Varsågod.
Ropar ni när det är klart? Ja, självklart. Oroa dig inte. Tack för hjälpen. Ingen orsak. Strax. Elektriker. God kväll. Jag har en nödsituation. Berätta. Jag har ingen el hemma. Ingen el alls. Nej, allt är mörkt. Har du kollat säkringsskåpet? Ja, allt verkar normalt. Och grannarna? De har el. Då är det bara hos dig. Ja. Kan du komma idag? Jag kan komma på kvällen. Hur dags? 8:00. Perfekt. Var bor du? På Blomstergatan, nummer 10. Mycket bra. Jag har antecknat. Besöket kostar 40 euro. Och reparationen? Det beror på problemet. Jag förstår. Tar du kontanter? Ja, jag föredrar kontanter. Okej, jag har. Under tiden använd inget elektriskt. Ingenting. Nej, det kan vara farligt. Okej, jag använder inget. Jag ringer innan jag kommer. Tack. Hej då. Hej då! Laga en telefon. God dag. Min telefon fungerar inte. Vad händer? Den startar inte. Sedan när? Sedan igår. Får jag titta? Ja. Varsågod. Låt mig testa. Tror du det är allvarligt? Jag kollar batteriet. Batteriet? Ja. Det verkar vara dött. Kan du laga det? Ja, jag har batterier här. Vad kostar det? Batteriet kostar 30 euro. Och arbetskostnaden? Plus 10 euro. 40 totalt. Ja, exakt. Okej, gör det tack. Det tar 20 minuter. Kan jag vänta? Ja, sätt dig där borta. Tack. Jag ropar när det är klart. Perfekt. Tack. Beställa taxi från flygplatsen. Taxi, god dag. Hej. Jag är på flygplatsen. Behöver du en taxi? Ja, tack. Vart ska du? Till centrum. Vilket område? Nära Kungsgatan. Mycket bra. Har du bagage? Ja, 2 stora väskor. Det är inga problem. Hur lång tid tar det? Taxin är där om 5 minuter. Var väntar jag? Vid ankomstutgången. Okej. Hur känner jag igen taxin? Det är en vit bil. Vad är registreringsnumret? ABC 456. Och föraren? Han heter Erik. Tack. Vad kostar det? Ungefär 15 euro. Kan jag betala med kort? Ja, han tar kort. Perfekt. Tack. Trevlig resa.
Leverans från mataffären. God dag. Är det leveransen? Ja, jag är från nätbutiken. Utmärkt. Kom in, varsågod. Här är varorna. Tack, kollar vi. Ja, det är bättre. Är mjölken här? Ja. 2 förpackningar. Och brödet? Bröd som du beställde. Perfekt. Äpplena. De är i den här påsen. Bra. Och köttet? Här är det. Det är färskt. Utmärkt. Allt det här. Jag behöver din signatur. Var skriver jag under? Här. På den här raden. Klart. Vad betalar jag? Du har redan betalat online. Åh ja, det stämmer. Något mer? Nej, tack. Är det första gången du använder tjänsten? Ja, det är första gången. Gillade du den? Ja, väldigt praktiskt. Vad kul. Vi ses. Tack. Hej då.